Roomservice. Premiär imorgon klockan 8 här i kanal 5. Du ska in till stationen för att blåsa här. Med kopplet. Larkan hej. Är du vänlig och komma upp till våran båt? Kom igen nu! Larkan hej. Ser du vilken båt det där är? Och vilken båt jag tror att det där är? Popsi, Popsi! Är pojkarna ute och kör båt? Du tycker att jag kör den? Ja, men vilka algoritmer är det? Pippi. Hej Pippi. Hej. Programmet presenteras av kontaktlinsbutiken Lenso. Lenso, ser klart med expressfart. Hej Polly. No. These are... Look at all her new hair. You're beautiful. Eager, Justin? Cheeseburger, medium rare. He likes them well done. Put it back on the grill. Medium rare, fine. Thank you. Something won't be able to eat everyone staring at me. Sorry, this first. You know what? Taste your... Let's go watch some salami shit. So much more fun. We can get really close. Maybe we'll get off quick. Yeah, get over here, kid. You want a near group with us? No. Probably still too near for me. So we can just walk. Thank you.